knä. Nej, kanonknä. Kanonknä. Oj. Vad är det här för vatten? Klor. Ja, blunda när ni hoppar. Jag ska blunda när jag hoppar. Mm. Titta nu. Mm. 1, 2, 3. Kanonhopp. Jag kan vara jättekanonhopp. Du kliar dig. Nej. 1, 2, 3. Kanonhopp. Du kan gå och skölja dina ögon sen om du vill. Försiktigt. Jag knäna på golvet. Mhm. Ja. Och flippar. Och vill lära sig hoppa. Ja, bra. Kolla här nu. Mhm. Oj.